I Ano då? Nu använder vi verkligen ersättningsmetoden. Okay, om jag ska skriva så här, ersätt. I tvåan från tvåan där då, från ettan. Okej, okay. Så om jag säger att det här är ettan och, ja. Och den är tvåan, så vi skulle ersätta i tvåan från ettan. Så vet vi att i ettan är ju 4x. Så vi säger så här, 6x minus 4x, alltså. Istället att vi skriver i, så skriver vi 4x är lika med 8. Det är den som heter ersättningsmetoden egentligen. Okej, okay, så har vi 2x är lika med 8, dividerar vi med 2, dividerar med 2, så har vi x är lika med 4. Om vi använder ettan då, ettan använder vi, i är lika med 4, multiplicerar med 4, så har vi i är lika med 16. Okej, okay, så har vi den här nu då, x är lika med 4, i är lika med 16. Nästa. B, så skriver jag igen här, ersätt x i tvåan då från ettan. Så det är inte bara i som vi ersätter, det går bra att ersätta ersätter. Det går bra också med x, okej? Okay? Så vi vet att x är lika med 2i, så istället att vi skriver x där, så skriver jag 2i, och där med 3i är lika med 15. Så är 5i är lika med 15, dividerar vi båda led med 5, så i är lika med 3. Alltså det blir 1 där då. Okej, okay, och sen använder vi det. X är lika med 1 där, vi använder 1. 2 multiplicerar med 3, så har vi 6. Så svaret för b nu då, då har vi 3 och x är lika med 6 och sen y är lika med 3. Tvärtom denna gången. Okej, okay, ska vi ta fram skärmen då och vi ska titta om vi har gjort rätt. Jag ska bara ta ner den här. Så jag behöver inte oroa mig för det. Okej, okay, ska vi titta. Exit. Den första är ju 4x. Kom ihåg att vår x är den knappen som är under alfa-knappen, den röda knappen. Okej, okay, och sen, åh oh just det, vi måste se till att vi omvandlar allt först innan vi fortsätter. Omvandlar vi först alla i kx plus m. Okej, okay, vi gör det nu. Den här, och vi plus y där, plus y, minus 8 där, minus 8. Så den är 0, så har vi y är lika med 6x minus 8. För den här, minus x där, minus x, så har vi 3i är lika med 15 minus x. Dividar med 3, dividar med 3, dividar med 3. Så har vi i är lika med 5 minus x, dividar med 3. Okej, okay. Och den här, om vi dividar båda led med 2, så får vi i är lika med 2. Nej, x genom 2. Så, där är vi redo för allting. Okej, okay, ta fram. Så, skärmen. 4x och den andra är ju 6x minus 8. Sen f5, gesol. Nej, draw first, exit. Förlåt, draw first, f6. Okej, okay, vi ser inte den, så vi måste gå upp. Använder jag den gråa knappen. Och jag tror det går bra nu. Så har vi gesold. Intersection. Så ser vi att vi har 4 och 16. Mm, det har vi gjort. Och det nästa. Vi har ju x dividerar med 2. x dividerar med 2. Det kom in engelska igen. Och den andra är ju 5 minus x dividerar med 3.
Okay. Om ni är inte så säkert, så använd parentes. Det går bra. Okay. Ännu bättre menar jag. Och då tar vi det. Där är det. Så gesold fm. Och sen fm igen. Så får vi 6 och 3. 6 och 3. Ja, då har vi ju 3 där också.